Hej, hej. Lördag igen. Oj. Jag ska försöka hålla det här så kortfattat, eller väldigt kortfattat, tänkte jag mig. För att jag orkar faktiskt inte spela in en video idag. Trevligt att se att vi alla har sommarlov nu. Trevligt att se alla vikarier. Ni gör ett bra jobb, tycker jag. Nästa vecka är det min tur att ha vikarie. Och nästnästa typ, och nästnästnästa också. Eller något sånt. Jag är borta ganska mycket, så jag vet inte riktigt hur jag ska göra med det här. Men det kommer gå, det kommer gå. Det kommer läsas sakta men säkert. Hur som helst så mår jag bra idag. Jag mådde inte så bra igår. Det här har jag gjort i veckan. Jag har sovit. Jag har jobbat. Jag har varit på fest. Jag har inte sovit. Jag har jobbat. Jag har köpt en tröja. Som jag hittade nu. En tröja har jag köpt. Jag har hälsat på min kompis Emma. Som ni vet om det. I Skärholmen. Och lite sånt. Sånt man gör när man har lov. Ikväll ska jag förhoppningsvis träffa en kompis till mig. Som jag inte träffat på jättelänge. Det ska bli kul. Snart åker jag till Tunis igen. Ja, och så vill jag säga grattis Daniel och Victoria till ert fina bröllop. Det är trevligt att se. Jag har legat i soffan och kollat på det här kungabröllopet tillsammans med min mamma. Egentligen ville jag avskaffa kungafamiljen typ. Men det var faktiskt väldigt fint att se. Okej. Idag är nördigt för att jag kan inte riktigt sluta tänka på en viss person. Som ska släppa en video den 21 juni. Och som redan har släppt en liten preview till den videon. Och den previewen ser ut typ så här. Den får vi känna typ såhär. Typ så. Så det är därför idag är nördigt. Jag är säker på att ni förstår. Ja. Som sagt. Ifall det inte blir alldeles för omöjligt att redigera det här. Så tror jag att det får räcka så. Och så ses vi. Sooner or later. Helt enkelt. Hej då allihopa. Puss puss, Klaras vikarie. Vi ses imorgon.